Hej sen allihopa. I dagens avsnitt har jag en riktigt dålig nyhet. Det är svårt för mig att förklara den, men jag hoppas att ni inte kommer bli så här. Ja. Jag hade tänkt jag hade tänkt att sluta med YouTube. Alltså det är så mycket som händer. Det är för mycket. Alltså det händer för mycket. Jag bara som inte blir ledsna för detta, sen att jag har på mig YouTube jävligt länge, så att jag vet att ni har följt mig så mycket och jag är helt enkelt, men jag kan komma att lära upp någon video och då det, så just det, jag glömde en sak och det är varför ska jag någonsin i fucking möjligheten sluta med YouTube? Det är det roliga som finns, jag blir inte alls tjatig, ingenting av det där är sant, att that was bullshit in my face. Aldrig i livet. Det här var en liten informationsidigt helt enkelt. Varför det inte kom till så många videos. Som att det är så här, jag har en internetsak som inte är så bra. Och den internetsaken, ja. Så att den gör så jag inte kan anses på internet. Och det gör mig helt förbannad. Och det har inte kommit upp så mycket videos heller, eftersom att jag inte sitter i dator så himla mycket. Men helt enkelt, jag kommer absolut aldrig i hela mitt jävla liv sluta med YouTube, så att fast som du vet, det är därför jag inte kommit upp några videos. Det är många av er som har undrat varför. Det är många i skolan som har frågat varför. Det är många på Skype som har frågat varför. Det är många Nej, men helt enkelt. Så att jag kommer absolut aldrig sluta med YouTube. Det måste aldrig i livet jag kan sluta med YouTube. Denna gång jag kan sluta med YouTube, det är när döden skiljer oss åt. Nej, men jag hoppas att alltså, ifall ni förstår varför ni kommer upp med några videos helt enkelt. Och gillar gärna den här videon för några mer videos här, så syns vi. Hej då! Som sagt, jag kommer aldrig i hela årsynen sluta med YouTube. Hej då!